الله <applause> بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وس... بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله يفشك فلطمي <applause> بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله Waba rakat, mina dyrbara bröder och systrar där ute och alla ni som lyssnar på Clubhouse Må Allah bevara er e, Tumme upp ifall ljudet är bra Allah. Då kommer vi fortsätta inshallah med eh, Serien om grunder i Islam Väldigt enkelt förklarat e, Väldigt grundläggande och jag försöker alltid förklara på ett sätt så att alla hänger med Jag ska hitta nya sätt också som gör det ännu enklare inshallah För jag har en tavla här Men jag vet inte riktigt, det blir bak och vänt när man visar så det går inte ens visa på den tavlan så jag vet inte riktigt hur man ska göra Kanske att jag får vända på kameran, visa tavlan och bara prata ibland Inshallah jag funderar på att göra det. Jag har en tavla. Här. Whiteboard jag köpte en tavla För att förenkla! För det är mitt mål! Att folk som lyssnar Eh, att folk som lyssnar lär sig och drar nytta och kan praktisera sin religion, be och fasta och betala zakat och när de ska på Hajj eh, då är det självklart att det är enkelt med sig någon hajjapp eller liknande men generellt Hajj och, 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 och liknande, hänger ni med? Vi har pratat om 'La ilaha illa Allah', vi har pratat mycket om Tawahid, mycket om Allah, Allas rättigheter jag eh, pratat mycket om Vi har pratat om Tawits grunder, tre kategorier. Vi har pratat om bönen och bönens vikt och villkor för bönen. Och Villkoren för Allah och mycket som har med bönen att göra och islams eh, pelare. Yani första pelaren Shahada, vilket vi pratade mycket om flera lektioner och sen pratade vi mycket om bönen. Och jag tänkte hoppa in nu på Zakat. Kapitlet om Zakat, om almosa, Jättelätt! Okej? Okay? för det, det, det kommer behövas flera lektioner och vissa kapitel, jag ska vara ärlig med er, jag kommer hoppa över. För att han pratar om Zakat och vissa djur och sånt, sånt. som Det kanske är jättenyttigt att veta i, i ett land eller det är ett, om man lär ut på en plats där folk typ äger mycket av de här sorters boskapen. Förstår ni? Och om det är någon där ute som gör det så får, de, så får de återvända till böckerna i fiqh som har med det att göra. Okej? Okay? Och alla lektioner finns sparade i min egen IGTV. Om någon har missat grunden, det är bara att gå tillbaka till IGTV. Elhamdulillah! Eh, mashallah, någon som har blivit muslim här, någon syster, välkommen. Även en kille idag, Mashallah, han blev muslim själv. Han skrev till mig att han ville bli muslim, jag bara, vet du, så, så. lite kort bara, Snackade jättekort, knappt någonting. Så jag skickade en video från Abda, Dr Abdallah Swaydi, hur man blir muslim. Så han blev muslim själv, han hade tydligen, Subhanallah. av en slump, det finns inget som heter slump, så beskrev han det men han hade råkat komma över islampodden. Det kan hända så, du vet Youtube eller någonstans man ser islampodden. Och sen började lyssna och intressera sig för religionen och blä, blä, blivit muslim. Subhanallah. Så syskon, Förstår ni när jag brukar säga, kan ni sprida vidare kontot, sprid vidare vidare på islampodden. Det är inte såhär, sprid vidare, jag tjänar cash. Jag får inte en krona av det. Inte, en, inte en, en halv krona av det. Jag tjänar ingenting. Och jag vill ändå säga det, för att vissa kanske tror att, ah, mycket, mycket följare, du tjänar säkert fett med pengar. Jag får inte en krona av mina sociala medier, det är bra att veta. Alhamdulillah, Alltså det är inget fel om någon tjänar pengar på något sätt. Men jag menar bara, så att ingen tror varför jag säger, sprid vidare så att vi tjänar mer pengar. Nej! Sprid vidare, folk blir muslimer, folk drar nytta, vi drar nytta, vi får belöning, ni får belöning. Och Vad, vad söker vi? Alla vi vill hamna i paradiset. <laughs> alla vill hamna i Jannah. Uh, yes -salam, yes -salam. Bismillah. Jag ska gå igenom jättelätt här, de första kapitlen i alla fall om Zakab i Inilla. Ja, ah, ni ingen aning om? Okej. Okay. Första kapitlet i alla fall heter Zakab och dess betydelse i Islam. Så du syskon, sprid vidare, alltså, det, är, det kostar ingenting. Säg till någon, ba, Islampodden, skriv bara, skriv din länk, i din biografi. För en dag, två dagar, låt folk klicka. Förstår ni? Om du har, speciellt om du har mycket följare, bara sprid vidare. Vad förlorar du? Nothing! Utan du kan få så mycket edger. Och det är så vi måste hjälpa varandra. Det här budskapet, profeten sallallahu alaihi wasallam har nämnt en hadis, att det kommer sprida in kortfattat av hadisen vad betydelsen är i varje hem. Överallt på den här jorden, i olika hem så kommer islam att sprida sig. Förstår ni? Men det är inte bara att vi ska sova. Ah, hadisen har nämnt, det kommer jag. Vi måste jobba, vi måste hjälpa åt. Vi måste sprida det här. Och kanske någon undrar, ah, ni muslimer, ni vill alltid sprida era religion. Det är klart, vi vill att folk ska i paradiset. Det är inte så att vi tjänar pengar på det. Vi, så som vi önskar för oss själva, vi önskar för andra. Den här boken heter Islam och tronspelare Väldigt lätt. Väldigt lätt bok. Det här sparas inshallah Zakat, al Musa. En fråga Hör Zakat till islams fem pelare? Ja eller nej? Det är frågesport, bara en fråga Hör, Hör Zakat Al Musa att betala Al Musa till en av islams fem pelare? Bönen till exempel, dö till en av islams pelare Hör Zakat? Ja, Alla svarar ja i alla fall på Instagram, på Clubhouse, man kan inte riktigt svara Men ni som har riktigt upp liknande ni ni, Mashallah på er Mashallah tabarak Allah, vill Allah er Han säger här i alla fall, Sheikhen skriver här, här Zakat är en föreskriven barmhärtighetsgåva som beror av tillgångar och regleras av särskilda... Om ni inte förstår något svenska ord, är det är ingen fara, jag kommer förklara allting, inshallah Zakat i alla fall det är föreskrivet i Islam. Det betyder det här finns i religionen. Ifall någon skulle dyka upp och säga vad är det här? Zakat? Det är kultur, de har hittat på. Så som de brukar säga om hijab. Vissa Islam islamhat, även vissa som påstår sig vara muslimer säger så här. förstår du? Hijab finns inte i Islam, det är påhitt. Nej det finns i Koran och hadis Förstår ni? Och Ijmaa, yani konsensus. är Mohim, i alla fall. Zakat är en föreskriven bar som beror av tillgångar och regleras av särskilda villkor och distribueras eller distribueras till särskilda kategorier människor vid en särskild tidpunkt. Så det är vissa tillgångar, det är inte alla som behöver betala Zakat, det är vissa som kommer behöva betala Zakat. Och den här Zakaten, sakat, al delas ut till särskilda människor. Det är inte vem som helst som får ta emot Zakat, typ jag har mycket pengar, jag betalar till Zakat, till vem som helst. Nej! Det finns kategorier och vi kommer gå igenom allt beidnilla, beidnilla, inshallah Under en särskild tidpunkt. Varför är det viktigt att han säger en särskild tidpunkt? För att Zakat betalas inte hela tiden. Vissa har trott att Zakat betyder eh, var, eh, att Zakat ska betalas varje månad i, av sin månadslön. Okej? Okay? Det stämmer inte. Alltså Zakat är inte en, en bit av en månadslön. Utan den har sina specifika regler, tamam? Sen ser han här Zakat är en pelare i Islam och en av dess mest centrala komponenter. Yani den här Zakat, den är väldigt central, det är ju mittenpelaren. Så den nämns ofta i koran. med Salah. Bön och Zakat. Så att inte någon ser ner, Ja oh, jag ber, om det, zakah, det är inte så viktigt. Jo! Det är jätteviktigt. Det är inte bara en pelare, det, är, det nämns alltid i många fall tillsammans med Salah. Förstår ni? Och han har också nämnt att det är Ejma. Det är muslimernas, de är, de är eniga Ejma. Yani de lärda världen över i alla tider och sånt är eniga om att Zakat är obligatoriskt. Och därför vet ni, det här är allvarligt nu. Bara så att ni vet. Inte för att ni ska peka finger på någon men bra att veta. För att det dyker ofta upp muslimer som spelar moderna, eller jag vet inte vad de gör. Eh, av olika skäl, må Allah vägleda oss alla. Det är inte att jag trycker ner men Kolla på det här, de är eniga om vad? Att den som förnekar Zakat, han förnekar att man behöver betala Zakat efter att han har förstått, yani han har fått informationen. Han har fått något som kallas Iqama till Huja, yani man har gett honom, man har förklarat det till honom, han har förstått allting. Och ändå förnekar Zakat, träder ut ur religionen. Kanske någon undrar, Ej Musa. ärligt talat Musa. Det där det låter lite radikalt överdrivet. Men egentligen varför? Varför låter det det? Om en person, Islam har fem pelare. En person kommer och säger lyssna. Inte att han inte praktiserar det. Det är något annat. Nu jag pratar om en person som säger lyssna. Vi tar bort en pelare. Den finns inte. Khalas. Inte någon som han är snål och betalar inte zakat. Eller han glömde eller han vet. Inte dem. Jag pratar nu, vi pratar om folk som förnekar Zakats obligation, obligation of Zakat. De tar bort den. Det är inte konstigt att då lärda världen över har ansett att den personen inte är muslim. För att det här är inte en liten så här fickfråga. Händerna på bröstet är lite längre ner. Det är inte där. Vi pratar nu om en pelare av som håller upp islam. Om, om islam skulle vara som ett hus, sen den har fem pelare, eller hur? Okej? Okay? Sen vi tar bort en pelare, hur blir huset? Tror att den, den blir stabil? Sen vi tar bort två och tre, huset rasar. Hänger alla med? Så det är ganska lätt att förstå en sån fråga. Nu betyder det inte att du Randomly ska prata med en muslim och säga vet du man måste betala zakat bara så, och den kanske inte ens fattade vad du menade exakt eller missförstått något eller Väldigt okunnig eller liknande och förneka någonting att du då ska säga aha, jag har lyssnat på en lektion, du är inte muslim, nej! Jag hör grannarna, de gör sån här mixer i andra lägenheten El-Mohim eh... Fick mig att tänka på en helt annan grej med mixer. Jag ska visa er någonting strax. Så förstår ni att det är allvarligt. Att inte betala zakat det är en allvarlig grej. Mycket allvarlig grej. Och det om ni har förstått det från dagens lektion att Zakat är obligatoriskt. Det hör till islamspelare. och att inte betala den är allvarligt. Och att förneka den till och med får en person att gå ut i islam. Och han nämner här till exempel en vers الله سبحانه وتعالى لمتي سورة البقرة وأقيموا الصلاة وأتوا الزكاة فراتا بانان وكي زكاة فراتا بانان وي زكاة اللي تنجريش يكون زكاة الموسى والله سبحانه وتعالى سيد إذا هذه سورة البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويأتوا الزكاة وذلك دين القيمة من إِنَّ أَنْدَرَ بو بيت غفستم إن att de skulle dyrka Allah och endast Allah, alltså utan att sätta någon vid Allahs sida. Och förrätta bönen och att ge Zakat. Zakatul mal exakt. Zakat al-Musa, inte sadaqa, sadaqa är någonting annat. Det är frivilligt. Du kan ge mig äh, tio kronor sadaqa om du vill. Det är något annat, inte sadaqa. Vi pratar om nu, det, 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 från islams fem pelare. Detta är den sanna religionen, surat al vers fem. Och Ibn Omar ما الله ما ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الاسلام على خمس فذكر منها ايتاء الزكاه يعني ده حديث ان الاسلام بيج على 5 ويدن نمس الاسلام على فام نمس واد زكاه

är det vi pratar om nu, den obligatoriska eh, grejen man måste betala. Och När han sände Mu'ad till Yemen, han sa du kommer komma till Ahlul Kitab', det är en längre hadis du kommer inte komma till bokens folk, det är judar och kristna. Sen låter det första det som du kallar dem till vara att ingen har rätten att dyrkas utom Allah och om de accepterar det, prata om bönen, berätta för dem att de måste be fem gånger om dagen och så vidare. Tills det kom för och om de följer i det فعلموا انفورميرا دوم دو ها لا دوم ان الله افترض عليهم صدقه في اموالهم هر كالصدقة صدقه من ذا ار دار زكات اذا ها حديث دي سمينا هار الزكات تؤخذ من اغنيائهم وترد على فقرائهم ودي كومرات تاس فرون دوم ريكا و ديلاس تي دوم فاتيغا اينا سيسكون نيسون فروغا فروغر ستر لايفن Ni förstör, ni, jag ska inte säga ni förstör liven. det låter fel, för hårt. Ni stör liven. För att kanske jag ska precis nämna det. Hänger ni med? Annars blir den här liven frågestund. Håll fokus, lyssna klart lektionen. Det här, vi har inte bara en lektion om Zakai, jag kommer behöva ha flera lektioner om Zakai. Hänger ni med? Kolla vad han har, han har här zakat och kameler, vilket jag kommer att hoppa, hoppa över, jag tror inte någon har kameler här och om någon har kameler, Allah. du är miljonär, du är säkert väldigt väldigt rik då. Må Allah ge dig mer barka, den som har kameler. Naham. Så Vi lärde oss här att även profeten i hadisen att Zakat är någonting obligatoriskt.

Nu till exempel någon skrev, jag måste ändå rätta felet, han skrev du ska betala en gång per år. Vissa behöver inte ens betala. För vem gäller det här som ska betala en gång per år? Hänger ni med? Så att bara kasta ur sig grejer, det kan bli fel. Och någon kanske som sitter här och är fattig, må Allah göra oss alla rika. Alla må är min. Och må Allah göra oss bland dem, om vi blir rika, att vi spenderar i, i, i gott och bygger moskéer och hjälper de fattiga. Och köper bra saker och gör bra saker i, i livet. Alla och Allah gör alla den här bra egendomen, Allah är min. Man kan göra så mycket gott om man är rik. Ibland när jag kollar på vissa som är rika, jag önskar det ibland eh, också att kunna, inte de här som är kändisar och rika, de dricker alkohol, inte de där. Jag pratar ibland, jag kan se någon som är väldigt rik som gör sker Han bygger fullt med moskéer. Man blir såhär Man vill också vara sådär. Tänk dig kunna bygga moskéer runt om i världen. Så Bahan och moskéer, öppna barnhem, göra fullt med så goda handlingar med pengar. Så i alla fall här har vi lärt oss från Koran och från Sunna att vad? Man måste betala Zakat Det första kapitlet, är vi överens? Innan vi går vidare, hur mycket, vad, när, vem till vem och vad? Ingenting! Min grej här först är vad? Eh, det är att vi lär oss, eller jag kommer också överens från Koran och Sunna och Isma. Att vad? I Islam finns det någonting som heter zakat Det är som det, det är en viss e e egendom som tas från rika och ges till de fattiga Det har vi nämnt från koran och från hadis och från Sheikh nämnde enheten kring det Är vi klara med det? Det kan dyka upp någon som säger att man behöver inte betala zakat Det kan dyka upp Idag jag har, sett många museer, jag har sett mycket konstigheter som dyker upp. Förstår ni, vi, ingen är perfekt, vi alla hamnar i synd och fel och sånt. Det är inte det jag pratar om, de som dyker upp och vill ändra islam. Ta bort stora saker som nämns i islam och sen, nej, kan ändra. Bara för att folk har ändrat andra, sina egna religioner och annat. Tänk inte att islam kan göra sådär. Allah har uppenbart islam och den är klar och tydlig fram till Jom el Vi behöver inte ta bort saker och säga det här, zakah, nej det är, nu 2021 finns ingenting som heter Zaka vi tar bort den. Jag vill berätta till er en grej om mixel. En, en inte mixler. en mixer. Du vet när man ska göra milkshake. Jag, jag hade en mixer nu, är någon, min granne tror jag gjorde, no, alltså mix, mixade någonting, kan vara milkshake, kan vara någonting annat. Att man, eh, jag vet att ni redan är försiktiga. Jag vill bara berätta, en gång, jag stod och pratade med min fru och jag, höll, jag håller i mixern samtidigt. Jag har, jag har inte lagt in den i självaste, vad heter det, i självaste, när man gör milkshaken, självaste La illallah, vad heter det? Bägaren alltså. Ni vet bägaren som man dricker från. det är ingen bägare. Vad heter det? Vad heter de här stora kannorna? Man har en kanna typ som man lägger i mjölk och ska göra sin egen, mixler, äh, sin egen mi mi mix. Vad <sighs> händer med min svenska? Mig. <laughs> man gör sin milkshake, man gör sin smoothie, vad den är. Jag hade inte lagt in den, behållare tack. Shaker. Jag hade inte lagt in den här grejen än för att göra, jag står och pratar på mitt finger här. Det är därför jag är här Den här, hela här fingret, pam, man ser inte ärren. man ärren. Det öppnades, förstår ni? Hela här fingret. Och Det där är när man är klantig, eller när man inte tänker noga, vad är det jag håller på med? Och därför, jag varnar, alltså jag pratar inte om någon specifik nu. Jag själv blir nojig när jag ser någon köra bil och hålla där samtidigt. Yeah my best friend, and I want to just give Nassiha to my friend. Han kör bilen och ger Nassiha till folk i live Hur? Ärligt talat syskon, tycker ni jag är hård Jag hatar det där! Ey, även om du är en duktig förare och du kan kolla i mobilen och köra samtidigt. Låt oss säga Mashallah, du är värsta köraren. Det finns andra som inte kan köra på gatan, det är livsfarligt! Livsfarligt! Han kör och han ger och kör! Det är en trend, att köra bil och ge Nassiha, det betyder ge råd. Han tittar in i kameran och tittar ut och tittar och tittar ut. Ibland till och med svarar på en fråga och kör! Hur? Ni har kanske sett mig i en bil, jag kör aldrig bilen. Aldrig! Att jag är på framsätet eller någonting, jag är alltid i baksätet, är där. Och jag låter ingen som är med mig, han kör bilen och samtidigt han ska hålla på med, vad heter det, svara på grejer och köra samtidigt. Livsfarligt! Vi har en ansvar på gatan syskon. Folk har dött i, i, i krasch. Det är jätte oansvarigt. Jag förstår någon som är ute i öknen, det finns inga bilar bakom, och alla framför i mil, talstånd, och i en massa mil. Sen han kör lite och, och kanske läser lite Koran i fem minuter och stänger av. Det finns ingenting där. Jag kan förstå honom. Men ute på gatan där du kör. Det är andra bilar, syskon. Det är som att jag ska ta en Voi, köra på Voi och sända live. Och sen kör jag Voi och kollar runt lite ibland. Livsfarligt! Jättefarligt. Man kan skada sig själv och andra. Och vad sa profeten? Darar dirar. Du skadar inte dig själv eller andra. Jättefarligt. Och jag hade en kompis, han, brukar skär, han vill kolla fotbollsmatch samtidigt när han kör. Jag sa bror, inte med mig. Inte, inte on my watch. Förstår du? Inte med mig. Aldrig i livet, kolla fotboll och köra samtidigt och sen när de, jag mår han blir glad, han släpper ratten. <laughs> Aldrig. Livsfarligt, livsfarligt. Även om man är duktig. För jag märker att vissa kan ta illa upp, de tänker ej, jag menar att jag kör inte bra? Jo du kör bäst, Mashallah. Men... Uh, uh, yeah. Onödigt, ska någon dö? en Instagram live eller inte? Och de som har gjort selfies och dött för de vill ha en perfekt selfie någonstans. De har stått något berg och han ska ta du vet, the perfect selfie och han ramlar ner och dör. هس كمتا الهون بيشون هس الله يوم القيامة مدهار سبحان الله فيشتوني أه، نعم في جو في دار دو باكم زكاة في ستومن باكم زكاة لتكوت إن شاء الله För att jag kommer behöva fortsätta imorgon Men ni sa lite andra grejer kring Zakat Han nämner här Att det finns en enorm Enorm visdom med Zakat Med att betala almosa. Det första är Att det renar den troendes själ Det renar dig när du betalar zakat. För att vi är ofta synder Eller hur? Du som tittar nu, du Exakt du som lyssnar nu, jag kollar på dig ja, där. Du. du och jag och alla andra som lyssnar här inne nu och i Clubhouse, gör synder. Det gör vi. Ibland mindre, någon kan göra en stor, någon kan göra mellan, Inte det finns inget som heter mellan men alltså förstår ni större synder, Kabayar kanske någon han tar ränta, käkar gris, någon gör mindre synder, han kanske du vet, gör någon, en annan som inte är så stor. Men vi hamnar i synder och sen Eh, lyssna först på Zaka bror, sen jag kan svara på din fråga. Häng med för Zaka innan du vill att jag ska prata om dem. Förstår du? Om deras maher. Det är bra att du tog upp det! Jag har lust att nämna nu men det blir en, kanske någon annan gång. Hur som! Så vi gör fel! Och ibland vi behöver rena oss! Och bland reningen älskade syskon, bland reningen är att man betalar Zakat. Alltså här det betyder, eh, betyder allmosor. Här det betyder allmosor. Att ta sadaka almosor. från deras tillgångar för att rena och helga dem. Och Det här är i Sura Toba, vers 103. Så när man ger i Zakat och även i sadaka. när man ger i välgörenhet av sina pengar, så renar man sig själv med det. Och Man ska aldrig vara rädd, speciellt när det kommer till sadaka. välgörenhet, man ska aldrig vara rädd att man kommer bli fattig. Jag är det 100 spänn, du ger 10 kronor sadaka, du tänker jag det kommer bli knas. Nej! Hadisen nämner man, en, pers en persons egendom har aldrig minskat av sadaqa. Hänger ni med? När du ger välgörenhet och ger av dina pengar, du ska inte ge bort allt men när du ger en del av dina cash till de fattiga och liknande. Då Allah kommer att ge dig mer. Så var inte orolig. Vi ser oroliga och snåla och tror att, lyssna syskon, allt vi har fått Varenda grej, allt har jag fått från min herre och ingen annan, från Allah. Och om någon person säger, men det var jag som gav dig den. Ja, ah, Allah vägledde dig till att ge mig den. Du fick göra en god handling, tacka Allah. För även alla våra goda handlingar är från Allah. Utan Allah, jag kan inte ha den här liven. Så allting och all tacksamhet, allt går tillbaka till Allah. Det finns ingen klappa mig själv på, på nacken, jag har gjort en god handling. Alhamd Nej, Allah tillät mig göra den. Jag säger Alhamdulillah alla Allah pris tillhör Allah. ألتقوت قوتي الله وبكنت يا نونتين فريتم الله لا حول ولا قوة إلا بالله يا في زيارة في الله صوم يا الصدقة دي إنت يا ملك الصدقة الني الله الحمد لله الله دي العبد الفقير انفضت شانرتي لا تكون إيه يا الله يميمير دات ست فيقول لي الله Vi fanns inte, Allah skapade oss och Allah ska ta våra liv och Allah ska återuppväcka oss. Och Sen är det Allahs val om han vill låta oss, av sin barmhärtighet, låta oss träda in i Jannah. Eller om han vill, av sin rättvisa, låta oss hamna i helvetet på grund av att vi gjorde vissa synder och sånt. Förstår ni? Eller vi uppträdde dåligt på jorden. Vi gjorde haram, mycket haram och hade högmod och liknande. Men Allah oss alla. Men Allahs rahma är vit och stor. Så man ska inte tappa hoppet och man ska göra gott. Och bland de sakerna är att ge välgörenhet, att Betala zakat. Näm. Ja. <laughs> på arabiska man brukar säga Okej, okay, Jag ska fortsätta, nam betyder ja, man fortsätter vidare och prata. Men på svenska det blir, det, det blir skumt. Säga ja, nu fortsätter vi. Att fylla de fattigas behov och bevara deras heder från förödmjukelse och att det skulle innebära att de behöver be, behöver be andra än Allah, yani de behöver tigga. För om alla börjar betala zakat. Lita på mig, samhället vi kommer inte att ha tiggare. Men folk, och det finns miljonärer, de betalar inte sin zakat. Finns miljardärer, de betalar inte sin zakat. Många betalar inte. Förstår ni? För de blir sådär snåla. Han kan köpa en bil men inte betala sin zakat. Förstår ni, älskade syskon? Så det är viktigt. Det hjälper de fattiga. Det hjälper de fattiga. Och det är vad jag till islam, att hjälpa behövande och fattiga. Det finns fler man kan betala zakat till, jag bara nämner vissa av dem. Det bland dem är de här fattiga så att de inte behöver tigga. Ett annat, en annan visdom. Det är att lätta den skuldsattes muslimens börda genom att hjälpa den att betala av sin skuld. Bland dem man får hjälpa i zakat någon som till exempel har en skuld. Och hur jobbigt är det inte att ha skulder? Muslimen, alltså det är bland det värsta som finns när folk har skuld. Hänger ni med? De sitter på skulder. Därför var försiktiga syskon med lån och se sen lån och ta massa lån sen ni kommer fullt med skulder, var försiktiga! Och speciellt om det är ränteskulder, lån. Var jätteförsiktiga syskon! Se till om du kan att inte ha skuld till folk. Ni vet, för att bara smaka lite på hur, hur grovt det är med skuld. En shahid, en som dör som martyr blir förlåten. Alla synder! Alla synder! På domedagen, han har ingen straff. Khalas! Free! Tänk er ändå vilken grej det är. Och profeten har nämnt i en hadis, varför? För att svingandet av svärden, när han var i kriget, det var, för, det var redan en prövning för han så han slipper i nästa liv. Förstår ni? Han blir förlåten allt. Utom... Utom skuld! Om han var skyldig någon, den ska betalas på jom el på domedagen. Så det är, det, det är ingen liten grej med skuld, man ska inte se ner på skuld. Och många tyvärr, som har skuld till varandra, är tröga med att betala sin skuld. Ja, ni, man måste jaga dem kanske, det är inte fint, man skapar problem, man, ska, man förstör broderskapet. Ge tillbaka i tid! Förstår ni? Ge tillbaka i tid! Hänger ni med? Det är viktigt, ge tillbaka i tid. Och du som har lånat ut Ändå om du vill hamna bland dem som ändå eh, blir förlåtna av Allah, det finns hadiser om det men jag tänkte inte prata om det idag. Det är att du också ursäktar ibland när folk inte har kunnat betala tillbaka. De har försökt. men du, vet, du ger han uppskov, du, du ger han några dagar till och så vidare. Du är snäll, ibland är du förlåter till och med en skuld. Det där är fett bra egenskap. Men jag har, Inte bara jag är, är den, jag vet att ni också ogillar den. När person är skyldig någon och han försvinner, han slutar svara, han beter sig jättefult. Le, varför? Eller att han lovar, inshallah, inshallah du ska få, jag ska fixa det, den här fredan, den här fredagen, wallahi den här fredan. Sen han, han försvinner. Förstår ni? Han försvinner. Det här det är jättejättefult. Hänger ni med? Vad gäller andra, banker och sånt, Allahu alem, hur du kommer bli sen i nästa liv. Men det är också ändå knas att sitta på en skuld, du skyller någon pengar. Förstår ni, speciellt bank, det är ju med ränta, det är ännu värre. Du har ränta och ränta är krig med Allahs sändebud. Det är jätteallvarligt. Och på islampoddens nästa avsnitt, vi kommer ta upp det här med räntelån. Folk som tar... Många verkar ta banklån med ränta, så det är adi, enkelt. De tänker, ju men det finns någon som har sagt att det är okej. Okay. De har aldrig läst Fatwan, de har inte förstått frågan. De har hört någon på TikTok, en liten video på 30 sekunder. Och de hamnar i en av de största synderna som finns. Kan ni tänka er ändå? Räntelån, ränta alltså, ränta, inte ränta, att, att, så att ingen klipper och klistrar. Ränta i sig, en av de största synderna som finns. I Koranen då har det inte nämnts någon synd som har ett starkare alltså, starkare varning. Det finns större synder som kyrk, Av guderi, men starkare varning har inte nämnts än ränta. Vilket har nämnts krig med Allah, hans Jätteallvarligt. Så jag Jätteallvarligt. Var försiktiga åtminstone. Inte bara ah, någon på TikTok sa faktiskt, no, han hade skägg, han sa det är okej, okay. han sa det finns lärda som säger så, Bismillah. Kör! Softa Så alltså, ta det lugnt, lugn, lugn, lugn. Hänger ni med? Så eh, lyssna i alla fall, jag, hinna, jag kommer inte hinna gå igenom det nu älskade syskon. Eh, lektionen handlar om något annat. Men lyssna på inshallah, eh, lyssna på den avsnitt som kommer komma, Den är lite försenad. men det kommer komma Ja, förhoppningsvis på fredag, det är frågestund och hur man ställer frågor, det är en sån, där, en sån påminnelse. Där kommer vi prata om det inshallah, tamam? Så det är en grej, att man hjälper den skuldsatte. Det är en av visdomarna, att du hjälper de skuldsatta. Förstår ni? Inga frågor, älskade syskon. Jag märkte nu folk kommer börja fråga massa lån som de har tagit och sånt. Inga frågor. Så vad var den andra? Första var renande av själen. Andra Hjälpa fattigas behov, tredje, de som är i skuld, fjärde Han nämner flera, 50, 60 Att hjälpa bland de som finns är att hjälpa strandsatta muslimer som är på resa. För att de ska kunna slutföra sin resa. Ibland, förr i tiden, du vet, man gick på resa. Kanske det fanns problem för att kunna åka hem, komma med på en båt och liknande. Även idag, det kan hända. Då finns det att man kan hjälpa dem ta sig hem. Det här betyder inte att man ska gå runt som en, det heter någonting, eh, vad heter det syskon du vet när man, man tar sitt pick och pack, man bara drar och lever, bara lever, ta dagen som det kommer, jag har inga pengar, jag bara, du vet, sen sitter jag med en lapp och tigger, jag vill åka, okay, Help me home om man vill tigga. förstår du? Svenskar som sitter och tigger i, i asiatiska länder, det här är på riktigt, alltså, det är inget skämt. Det här händer på riktigt. Så vissa länder har sagt taggar man vad håller ni på med? Ni kommer från rika länder hit sen sitter här och tigger för att ni ska kunna åka hem. Inte nomad, vi kallar det något annat idag. De tar på sig sin väska, de åker tåg och sen de bara drar och de har typ ingenting. alla De bryr sig inte hur mycket... Förstår Har du inte hört om det Det heter någonting. Hur som, det ska man inte göra. Om du ska åka på en resa, ta med i grejer. Det lät lite hårt, tågluffare. Det, det, det lät så när jag var liten, jag tänkte att kanske du vet, idag man vill inte att någon ska känna sig kränkt, man har nya namn på allt. Tågluffare låter jättehårt. Förstår <laughs> ni? Allah <laughs> mustad. Backpacking, exakt. Backpacking. Det lät lite finare. Det kanske är lika fult på engelska men på, för mig i örat, det lät lite finare att säga backpacking än tågluffa. Så det är en grej, att man hjälper de strandsatta, eh, vad heter det.. De strandsatta resande av våra bröder och systrar mm. Det fanns också att man kunde betala zakat Nej inte haslare haslar man kunde betala zakat till Även folk som inte har samma tro för att de ska komma närmare Islam. Det här var också en del av Zakat. Så här är bara några av nyttorna. Och man kan hjälpa de som kämpar för Allahs sak. Man kan hjälpa. Det finns många. Nej. Och Jag tänker att vi avslutar här för idag. Och Imorgon fortsätter jag på kapitlet. De typer av tillgångar för vilka Zakat är anbefallt. Jag kommer att hoppa över vissa när det kommer till det här med djuren. Han pratar om kamel, ko. Eh, kamel och kor, eh, ko, tacka, saker som folk kanske inte har. Så, eh, men om det är någon som känner så här nu, Men Musa, wallah jag vill veta nu, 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 jag behöver nu, på en gång! Kolla då på, eh, vad heter det? Eh, kolla på islam.nu Där finns, vad heter det? Där finns Stamping, nu finns två lektioner, jag har sett två lektioner i alla fall om Zakat. Kolla där inshallah Okej? Okay? Om det är någon som behöver svar på alla frågor nu så kan ni kolla där tills imorgon. Jag kommer fortsätta imorgon med Zakat kapitlet. Får jag se här. Sen går vi in på Nisab. Okej, okay. vad har vi mer här? Hur ska Zakat distribueras? Alltså vilka som får ta emot El Fakir, Miskin. De som, ah. Han pratar här om de olika, jag kanske inte i tar det i imorgon, kanske tar det imorgon då. Får se. För tjänster, alltså dygden med att betala Zakat tar han upp. Varning till den som inte betalar Zakat. Från Koran och Sunna. Så det är några kapitel, viktiga punkter om Zakat. Sen kommer boken om fastan. Och jag vet inte om vi kommer gå igenom boken om fastan nu efter Zakat. För jag tänker så här att det är ändå en bit kvar till Ramadan. Så man kan spara just fastan till innan Ramadan. Så att det är färskt i minnet för många Det är bara en tanke jag har, samma med hajj för Jag tänker hajj, man kanske kan gå igenom jättekort men det är bättre att gå igenom för någon som ska på hajj Att lära sig nu om hajjs regler och liknande Så vi får se inshallah. Tamam älskade syskon, har det varit klart och tydligt? Den här boken den är en enkel bok. Islam och tronspelare Det är inte den fiq jag själv studerar, jag studerar själv fiq som kan skilja sig lite uh, Det kan skilja sig lite I vissa frågor som har med olika frå alltså frågor att göra Jag vill bara se om folk har hängt med För det här var grund till Zakat innan man ens går in på Vad betalar man Zakat på? För låt oss säga att jag hade börjat där och då kanske någon känner det är inte så viktigt att betala Varför är Varför? Pengar. Jag behöver köpa grejer. Och så. Sen den har jag inte hört verser och hadiser och kommit och förstått vikten av zakat. Jag har inte gått igenom de olika kategorierna om än, vilka som ska betala. Vi kommer till det. Inshallah jag fortsätter imorgon efter... Ja, det blir tight efter jobbet. Det blir lite sent. Ni får ursäkta de sena lektionerna efter jobben, men vad ska, vi, vad ska man göra? Det kan bli lite sent. 21, efter 21.30 där någon gång. Bara och Bara Barakla och Exakt, ibland är det vissa som vill ställa frågor och bara skriver hej i bild. Vilket är tråkigt men. Eh, jag förstår om någon ställer en fråga som kanske hand handlade om någonting jag sa. Jag förstår det, det är naturligt. Men att någon kommer in, han flyger iväg till något helt annat ämne. Jag förstår inte, hur man jag förstår inte resonemanget. Men vi människor, alla är fel. Och. Vad ska man göra? Vi kan inte göra så mycket. Jag tackar ändå och jag ber Allah subhanahu wa att acceptera eh, allt det goda som vi gör och förlåta oss våra synder och ge oss framgång i våra liv. Med eh, fortsätt sprida kontot till andra, fortsätt sprida islampodden. Hjälp eh, till att sprida goda, eh, det goda. Det är via Allah subhanahu wa och därefter att han vägleder oss till att kunna sprida det goda. Det, det, det här är ingen one man show, där alla ska hjälpa till på ett eller annat sätt. Eh, jag ska se en grej eh, innan nu, jag ska stänga av nu. Eh, det är... Jag vill, jag, jag vill be om en grej, en liten grej. Jag skäms och säga men jag tänker, ey, vem bryr sig? Det ska spridas, för det, handlar, det är inte så att jag ber om, till mig själv eller om peng. Vet ni hur mycket det hjälper om folk kommenterar saker de läser och lyssnar på, på våra konton? Varför? För att det kommer förbi andra människor på kontona och läser. Och om de ser så 8-9 kommentarer, det är bra, 20-30 kommentarer, någon som skriver vad den har dragit för nytta. Det är så folk lyssnar! Det är så, det är överallt! Även folk som ska gå på bio, de kollar, du vet, så här, Ey, den här, mästerverk, folk skriver mästerverk, årets, årets roll, år, blah, blah. folk går! Tänk dig ändå det vi sprider, förstår ni? Det vi sprider här, um, av islam och budskap. Är ni kommentar, en like, någonting för att det ska spridas bara. Förstår ni, Wallah, jag hade haft cash själv, jag hade betalat alltså, millar alltså, jag hade lagt för att budskapet ska spridas. Så som de ligger på shaitans väg. Förstår ni, de ligger på shaitans väg. Så bara fick Jazak och Lacheran, alla älskade syskon där ute. Det det Bara man skriver någonting, man delar vidare, man sprider kontorna. Folk drar äger, folk drar nytta. Folk Inte recensioner, vad, vad man vill. Ett hjärta, en, en, en sån. Det hjälper. Sociala medier funkar ju på det sättet. Den gör så att inlägget integreras vidare. Det är så det funkar. Förstår ni? Den hjälper till. Och samma sak med TikTok. När jag öppnar TikTok lives, då kommer det fram en liten text som säger om folk likar klickar såhär på skärmen, då blir det en like Då kommer TikTok själv att få den att spridas till fler människor och då kommer fler människor in och fler drar nytta betyder kunskapens pris vidare, betyder äger? betyder mer chans att hamna i paradiset. Förstår ni ekvationen? That's it! Ja, det, det låter skämmigt, jag önskar inte ens jag behöver säga så. Men jag tänker, en man måste säga! För jag ser hur shaitan jobbar på de andra och, och algoritmen, exakt, och jag ser att sådana enkla små gärningar vi kan göra men vi gör inte. Och Det finns en bra bok, lyssna på den, en bok som heter en procents metoden. Små justeringar med stora förändringar, jag lovar er, en liten justering men det är en stor förändring. Ska vi inte kunna göra en liten uppoffring för någonting? Det kostar ingenting. Wallah det tar några sekunder, lägga en lite och skriva någonting. Kaka Eller tack när det nästa... Och vad som helst, bara att det integrerar och folk ser. Förstår ni? Så att folk kommer, folk drar nytta och folk har dragit nytta. Speciellt efter idag, När den här killen sa jag lyssnade på islampodden och han, den dök upp hos honom. Hur dök den upp hos honom? När folk har likat och delat och allt, den har dykt upp i hans youtube eller någonstans, han börjar lyssna, han tar Rasulullah Förstår ni? Eh, vi avslutar där.